Tre syrier åtalas nu misstänkta för gruppvåldtäkt av en mindreårig flicka i Linköping. Det rör sig om två 17-åriga tvillingbröder och en 18-åring. Alla invandrade från Syrien under migrantvågen 2015 som häromdagen åtalades för våldtäkt på en mindreårig flicka. Våldtäkten skedde den 18 september 2022 på en allmän toalett i Trädgårdsföreningens park i centrala Linköping. Enligt åklagaren ska de tre misstänkta gärningsmännen ha låst dörren och hindrat flickan från att komma ut, rapporterar SVT. Enligt åtalet turades de tre araberna om att våldta flickan. Den ena tvillingen instruerade sin bror i hur delar av våldtäkten ska gå till, står det i stämningsansökan. Flickan orsakade skada, smärta, rådnader och blödningar av våldtäkten. Åklagaren yrkar att brottet bör bedömas som grovt eftersom tre personer förgriper sig på offret samtidigt som de hindrat flickan från att fly vilket inneburit att hon befunnit sig i en särskilt utsatt situation. Delar av våldtäkten ska även ha filmats med en mobiltelefon och en av 17-åringarna åtalas därför också för barnpornografibrott. Förutom mobilfilmerna har DNA-spår efter två av de misstänkta hittats på platsen. Något SVT väljer att inte ta med i rapporteringen av det här fallet är att samtliga av de tre åtalade syrierna har tolkbehov på arabiska. Detta trots att de alla tre fått svenska medborgarskap bara månader innan gruppvåldtäkten skedde, vilket det innebär att det alltså inte går att utvisa dem med nuvarande lagstiftning. Jag har med mig Katja Nyberg, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna i justitieutskottet och talesperson i polisfrågor för en kommentar. Välkommen Katja! Tack så mycket! Ja, Vad säger du om det här? Ja, det är ju hemskt att höra att den, de här männen överhuvudtaget eh, befinner sig i landet till att börja med och det brottet de har utfört är ju... Ja, jag vet, det, finns, det finns inte ord egentligen för men, men det finns ju mycket att säga om... Jag kan inte uttala mig exakt om just den här domen, men rent generellt så, så är det ju här... De är ju inte svenska medborgare från början. Och vi anser ju att den här typen av personer som begår såna här grova brott och inte är födda i Sverige, inte är svenska medborgare från början, de ska kunna frånta sitt medborgarskap och utvisas. Men även att det ska, det pågår ju en utredning nu också gällande det att det ska bli svårare att få svenskt medborgarskap, alltså det ska ställas högre krav för att kunna få, få svensk medborgarskap, bland annat att man, man ska ha varit, befunnit sig längre i landet. Det finns ju ingen tid utan det får utredningen utvisa, men vad jag förstår så kom de här under flyktingvågen. Det är väl typ åtta år sedan, men säger att det kanske skulle vara tio år för att man skulle kunna liksom uppvisa då att man har, ja, man har kunnat sköta sig och varit en, en, en god Ja, samhällsmedborgare helt enkelt. Att först då skulle man kunna få sitt svenska medborgarskap. Det här fallet är ju den andra gruppvåldtäkten som avhandlas av just Linköpings tingsrätt senaste halvåret. I september dömdes tre somaliska män i 20-årsåldern till fem års fängelse för att bland annat ha våldtagit en 16-årig flicka och även i det fallet är gärningsmännen numera svenska medborgare. Hur kommer det sig att det är möjligt? Att de är svenska medborgare, ja det är ju den lagstiftningen vi har idag. Att det, det är de reglerna som gäller och då kan man få svensk medborgarskap. Men det är ju någonting som vi vill ändra på och det pågår ju även en grundlagsändring som regeringen har tillsatt. Men Sverigedemokraterna ser också väldigt allvarligt på den här typen av, av brott och individer som begår den här typen av brott och inte är svenska medborgare från början. Och Speciellt om de har dubbla medborgarskap så ska det ju vara enklare att kunna ta bort det svenska medborgarskapet ifall de inte, inte har skött sig eller begått grova brott eller har fått medborgarskap på falska grunder. Tror du vi kommer få se fler sådana här fall innan det sker någon ändring? <laughs> det hoppas vi såklart att det inte kommer att det inte kommer ske. Eh, att oavsett om de här är svenska medborgare eller inte så är det ju grova brott och de ska ju inte ske överhuvudtaget. Det här är ju kriminella personer och de, de ska sitta bakom lås och bom. Eh, sen så är det ytterligare en faktor att man ska kunna ta bort deras medborgarskap så att de inte får vistas i Sverige längre. För De här kunde ju då inte utvisas just för att de hade fått, fått eh, nyligen svenskt medborgarskap. Men eh, självklart så ska det inte ske den här typen av brott överhuvudtaget oavsett om man är svensk medborgare eller inte. Men, men vad är det som krävs då för att göra det möjligt att återkalla medborgarskap och utvisa sådana här personer? Ja, det måste ju ändras i lagen och det är ju en utredning med grundlagsändring som pågår och Sverigedemokraterna har ju också flaggat för det här och det kan ju hända att det till och med blir en valfråga 2026 att det här är, är någonting som måste ändras då och det är ju också lite utifrån vad som framkommer i, i den här grundlagsändringen eller grundlagsutredningen och vad resultatet blir utav den. Men eh, Sverigedemokraterna driver den här frågan och det är ju uppenbarligen högst aktuellt i och med att den här typen av individer befinner sig i Sverige och begår de här vidriga brotten. Du tror alltså att det finns en chans för att man ska kunna utvisa? Ja, det var... och det, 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 här, det här är inget... alltså eh, det här finns ju i andra länder redan, alltså möjligheten att kunna upphäva eh, medborgarskap eh, ifall man har gjort begått en viss typ av brott eller man inte har skött sig och så vidare. Så att det är ju inget som vi sticker ut enbart, utan det är ju någonting som, som redan kan göras i andra länder, men som vi tyvärr inte kan göra i Sverige än. Och då måste vi ju försöka se till att få till den här lagändringen så snart som möjligt. Du, du nämnde att det här är ju någonting som Sverigedemokraterna jobbar på för att ändra eller vill ändra. Hur, hur ser det ut med, när det kommer till de andra tidpartierna? Ja, som jag sa, regeringen har ju tillsatt en utredning just som grundlagsutredning och där ingår delar. En del av det är att man ska kunna upphäva Främst då de som har dubbla medborgarskap. Så att De håller på att titta på det. Sen får vi se vad som, vad som framkommer i den här utredningen. Utifrån det sen så får vi kanske spetsa till det mer om vi tycker att det inte räcker. Mm. Om det är så att allting går åt det hållet, att, att det ska ske en lagändring som möjliggör det här, hur, hur lång tid tror du att det skulle ta att få igenom en sån här ändring? Det är svårt för mig att säga. Jag kan inte svara på det, utan jag tror att utredningen skulle vara klar. Jag är osäker om det var 2024 eller 2025 den här utredningen skulle vara klar och sen efter det då, då, då blir det ett arbete för riksdagen. eller ja, regeringen en proposition så ska det tas igenom riksdagen och så vidare. Men så det är klart, det, tyvärr är det ju så att allt det här tar ju tid och det är ju, det är ju ett problem att jag har haft en regering tidigare som inte har Ja, haft de här förslagen på sitt bord och nu får vi då försöka se till att, att se till att det händer någonting. Och då är det ju så att det behöver utredas innan, innan det kan bli ett, ett konkret lagförslag. Det går bara inte att liksom att, så nu ska det här ske, utan det behövs ske en utredning innan vare sig man vill eller inte så är det så det fungerar. Eh, så att, eh, men det är klart, vi hade ju velat se det här plats tidigare men vi har inte haft en möjlighet att kunna påverka på det sättet tidigare heller. Tack Katja Nyberg för att du svarade på mina frågor. Tack själv. Och tack för att ni tittar på Riks.